Träna uttal, vokaler, lyssna, träna och skriv. När du tränar uttal och vokaler måste du träna många gånger. Lyssna, lyssna, lyssna och lyssna. Sedan säger du efter 10-20 gånger. Spela gärna in dig själv och lyssna på mig och jämför med dig själv. Låter det samma? Få. Få. Av. Av. Is. Is. Ro. Ro. Dy. Dy. Ta, ta. Va, va. En eller en. Klocka, ett substantiv. En är ett träd. En. Det. Eller de, säger man. De. Vi. Ha. Ny. Du. Ni. Tö. Fy. Te. By. Skriv de ord som jag läser. Kan du skriva rätt? Skriv ro. Pausa och skriv. Ro. Skriv dom. Pausa och skriv. Dom. Skriv by, pausa och skriv. By. Skriv ni, pausa och skriv. Ni. Skriv ha, pausa och skriv. Ha. Skriv ny, pausa och skriv. Ny. Skriv tö, pausa och skriv. Tö. Skriv du, pausa och skriv. Du. Skriv av, pausa och skriv. Av. Skriv få, pausa och skriv. Få.
få. Hur många rätt hade du? Titta gärna på mina andra videor om vokaler och uttal. Skanna QR-koden så får du många andra filmer.